Det här ska handla om akuta kejsarsnitt. Det kan vara väldigt otäcka situationer, men med kunskap, goda rutiner och gott samarbete så kan det sluta väldigt väl. Jag heter Ove Karlsson, är narkosläkare inom njursjukvården och jag ska ta er på en resa genom förbättringsarbeten. Jouren från obstetriken ringer och säger: det är larmsnitt. Den kvinna som har BMI 56, hon har en svår luftväg. Hon har nyligen ätit ett pizza. Hur känns det? Har man ingen bra organisation och bra rutin så kan detta nog bli en väldigt skräckfylld upplevelse. Men med goda rutiner och gott samarbete och god kunskap så kan det bli ett lugnt omhändertagande för denna patient som faktiskt är jättesvår. Akuta och larmsnitt, varför strular det? Beror det på bristande rutiner? Beror det på mindre bra samarbete? Beror det på mindre bra kommunikation? Eller beror det på alla dessa orsaker? Jag tror det är olika för olika sjukhus, men man kan jobba med och förbättra alla dessa olika delar. Den här artikeln började jag läsa för några år sedan. Då delade man in akuta kejsarsnitt i olika färger. Man delade in det i rött, orange och grönt kejsarsnitt. Och före införandet jämfört med efter införandet så kunde man korta tiden från beslut till födelse med 8 minuter. Bara genom denna enkla åtgärd. Det finns andra artiklar om klassificering av kejsarsnitt. Denna är från England och Noella Lucas och company har delat in det i emergency, urgent, scheduled and elective. Dock, det är bra att tänka när man läser engelsk litteratur, för att där är emergency, då ska barnet vara ute inom 30 minuter. I Sverige så har vi mycket snabbare mål med våra akuta eller urakuta kejsarsnitt. På Sahlgrenska universitetssjukhuset så utarbetade vi en rutin. Det var narkosläkare, barnmorskor och obstetriker tillsammans. Vi delade in akuta kejsarsnitt i 4 delar. Det var larmsnitt, akutsnitt icke-brådskande och elektivt snitt. Larmsnitt eller i vissa delar av landet omedelbart eller urakut. Då är det omedelbart hot för barnets liv. Det innebär hemma hos oss generell anestesi och barnet ska ut så fort som möjligt. Akutsnitt brådskande, det innebär hot för barnet eller mammans liv. Barnet behöver vara ute inom 20-30 minuter. Det innebär i våra rutiner alltid regional anestesi om det inte är kontraindicerat. Akutsnitt icke brådskande. Då är det inget omedelbart hot för barnet eller mammans liv, utan man kan bestämma när barnet ska vara ute. Det kan vara inom 1 timme, det kan vara inom 2 timmar. Det innebär alltid regional anestesi. Och sen har vi förstås också då elektiva snitt, men det pratar vi inte om idag. Genom denna enkla indelning så vet alla vad som gäller, hur man måste ta hand om mamman och det kommande barnet på bästa sätt. Larmsnitt innebär att vi alltid gör det i generell anestesi om inte narkosläkaren bedömer att det är kontraindicerat med generell anestesi. Vi har en strukturerad kommunikation enligt ESPAR så att inga viktiga fakta försvinner. Alla förberedelser gör inne på operationssalen så att man inte slösar tid i onödan på förlossningsrummet. Akutsnitt brådskande, då skulle barnet vara ute inom 20-30 minuter. Det innebär alltid regional anestesi och obstetriken ska ordinera CTG, för detta kan dra ner tempot rätt mycket när man kommer till operationssalen. Barnmorskan ta fram checklista vid akut 60, för ibland när det är bråttom så är det lätt att glömma viktiga saker. Och på vår förlossningsavdelning hade vi en checklista där man snabbt klickade av dessa 7 punkter för att veta att allting var genomtänkt, så att man kunde fördela saker till operationsteamet och narkosläkaren. På operation använder vi under dessa förhållanden nästan alltid CTG, för är det svårt att få in spinalen eller toppa upp den epiduralen för kirurgisk bedövning, så vet vi hur mycket tid vi har på oss. Och när bedövningen är upptoppad eller spinalen är lagd, det är då man lägger KAD
på patienten. Detta gjordes tidigare på förlossningssalen och detta tog tid som vi behövde på operationssalen. Ja, har vi glömt våran patient? Det är fortfarande urakut. Barnet måste tas ut så fort som möjligt. Denna patienten, om man vill förbättra sin kunskapsläge om obstetrisk anestesi, så kan man ta del av de här Embrace-rapporterna. Där ställer man samman årets mödradödlighet och delar in det i olika delar. Det handlar om anestesi, postpartumblödningar, preeklampsi och så vidare. Mödradödligheten har mycket på grund av dessa gedigna arbeten sjunkit år efter år. Tyvärr har det nu på slutet börjat gå upp lite grann. Men det är ungefär 9,8 dödsfall på 100 000 förlossningar. Men den viktigaste informationen är att i nästan 40% av fallen så hade ett bättre omhändertagande gjort skillnad på utfallet. Således dör sannolikt 40% av patienterna i onödan. Man visar också i de här rapporterna att obesitas är en oberoende riskfaktor som man måste ta hänsyn till. Hur gick det då för våran patient? Den här patienten fick en tidig EDA. Redan klockan 6 på morgonen så fick patienten en EDA som man inte aktiverade. På förmiddagen vid 9-tiden så började man aktivera den. Man såg efter en stund att den inte låg optimalt. Det var den ena sidan blev mer bedövad än den andra. Så vid uppföljning någon timme senare så backade man katetern och gav en ny bolusdos. Och då fick man en perfekt utbredning som var lika. Förlossningen gick vidare och narkosläkaren som handlade patienten gick ännu en gång och tittade till så att elen funkade perfekt. Allt var frid och fröjd. Hur kunde det bli så här? Jo, denna patienten som hade en jättekraftig övervikt, den hade vi träffat på en obstetrisk mottagning där vi hade gått igenom patientens väl och ve, önskemål och lagt upp en plan för bra omhändertagande. Och när det gäller obesitas patienter med graviditet och förlossning så innebär det alltid tidig EDA som vi sen kontrollerar noggrant. Är det så att patienten har en luftväg som är omöjlig, då kan vi till och med ibland säga att patienten får inte få generell anestesi utan det ska alltid ske regional anestesi. Vår förhoppning var ju att patienten skulle bli vaginalt förlöst. Det blev hon tyvärr inte utan det blev ett urakut kejsarsnitt. Men vi visste ju att EDAN funkade väl så vi kunde omedelbart börja toppa upp EDAN när patienten kom till operationsavdelningen. På vägen in till operationssalen så toppade vi upp EDAN med Sufenta och sen doser Ropivacaine så att vi kunde börja operera rätt snart därefter. Från anmälan till operation och till att barnet var ute så tog det bara 23 minuter och det är väldigt kort tid på denna rätt svåra patient. Det är viktigt, vad händer från att man anmäler patienten till operation och till det att barnet ska vara ute? Där kan man bygga bra rutiner, bra samarbete och göra omhändertagandet säkert och effektivt. Jag gjorde en uppföljning efter detta. Jag jämförde med lite äldre siffror där spinalsnitten i medel tog 31,5 minuter. När vi införde denna rutin med top-up EDA så kunde vi korta. Spinalerna tog nästan alltid längre tid, 26,5 minuter. Och EDA top-up det tog 21,8 minuter. Således det gick fortare att toppa upp EDA än att lägga spinal. Och om vi då har en sån här svår patient med kraftig obesitas då hade det tagit mycket längre tid. Det finns mycket skrivet om obesitas och obstetrisk anestesi. Den här artikeln tar upp att det är risk för ett svår luftväg. Och vissa luftvägar på riktigt stora patienter, man kan faktiskt inte intubera dem. Man föreslår en tidigt lagd EDA som ska kontrolleras. Man ska följa upp den. Och man påpekar också att det är lättare att lägga EDAN sittande för då är det kortare väg in till det epidurala rummet. Här är ett annat arbete om obesitas och obstetrisk anestesi.
Den föreslår också regionalanestesi i första hand och att man ska lägga edam tidigt. Den påpekar det att fungerande EDA det minskar risken rejält för generell anestesi i samband med akuta kejsarsnitt. Här är en annan artikel som är där man randomiserade mellan spinal eller spinaleda. Jag är inte så där jätteförtjust i spinaleda som rutin på obstetriska ingrepp, men vad jag vill visa med denna artikel är att epiduralen hade kortare eller hade mindre antal försök, för den grova bättre nålen gör att man lättare kommer in i det epidurala rummet. Således, om man har bestämt sig för att lägga en spinal, så kan man på svåra patienter använda EDA som ledare och sen sticka med en liten längre nål för att nå det spinala rummet. Bra tips. Vi träffar patienter som ska genomgå kejsarsnitt och ha eller vaginal förlossning eller planera kejsarsnitt och har obesitas. Gör vi någon nytta med det? Denna studien tittade på patienter som träffade narkosläkare och de kunde visa att patienten blev tryggare och hade mindre beslutsångest inför sin förlossning. Patienter fick också mindre oro. Och det roliga också av detta var att träffade man narkosläkaren så önskade fler patienter ryggbedövning, förlossningsepidural, än innan samtalet. Och det är av godo, jag kommer till det. Den här artikeln har jämfört patienter med obesitas för 20 år sedan i obstetrisk anestesi och hur det är idag. Och förr var det stor risk för generell anestesi. Man hade tunga bedövningar och förlossningsförloppet tog ofta längre tid och likaså utredningsskedet. Man har jämfört med idag, vi har mycket mer svagare lösningar i kombination med opioid. Och man kunde konstatera att epiduralerna idag funkar bättre och att vi allt mindre ofta behöver ge generell anestesi. Bra! Och en ännu bättre effekt är att det är patienter som får förlossningseda. De hade en minskad risk för akut kejsarsnitt. Således, smärtlindring är bra. Det vill säga, träffar narkosläkaren patienten med obesitas inför sin vaginala förlossning så väljer den oftare ryggbedövning. Den patienten blir oftare vaginalförlust. Och skulle det mot förmodan bli ett akut kejsarsnitt, då har vi kollat så att vi har en välfungerande EDA som vi kan toppa upp för kirurgisk bedövning. Så här ser vår rutin ut i obesitas och obstetrisk anestesi. Vi träffar alla gravida som har BMI över 40. Vi tar alltid ställning till om patienten har en sån svår luftväg att det är kontraindicerat med larmsnitt eller ej. De flesta har inga svåra luftvägar, men har man mycket vävnad runt halsen och man har kanske en liten mun med mera, då kan det vid vissa BMI vara helt omöjligt. Således bör man i sådana lägen säga att det är kontraindicerat med generell anestesi och se till att EDA och regional anestesi är det enda alternativet. Dessa patienter ger vi råd om att inte äta fast föda. EDA, när vi lägger den så gör vi det sittande. Vi lägger in den lite längre än normalt, men vi kollar alltid att den fungerar. Och fungerar den inte, då lägger vi om den. Vi lägger den sittande, men innan vi klistrar fast den så lägger vi patienten ner för att avståndet från hudplanet till det epidurala rummet skiljer sig rätt mycket om patienten sitter eller ligger. Behöver man mot förmodan ge generell anestesi, då ska man ha patienten i det som kallas rammed position. Det finns bilder, det finns kuddar som är enkla att använda för att få upp patienten så att man kan intubera på ett enklare och säkrare sätt. Man ska förstås använda de intuberingshjälpmedel som finns.